Stefan sa ju tidigare att han skulle gå och köpa en bok. Vi får se lite om... Ingen av oss vet ju var vi är på väg någonstans. Det har varit väldigt mycket säkerhetstänk kring det här. Därför så är det hemligt fram tills att vi kommer fram vart vi är på väg. Så att det är bara att hänga på Stefan här och se var han går någonstans. Vad blir det för bok, Stefan? Förlåt? Vad blir det för bok? Det här, det är boken om Pippi Långstrump. Varför blir det just den? Varför jag kollar den? Jag har kollat, jag utgår från att sedeln är äkta. Kan du inte visa lite, hur skulle det, man se det då? Jo, om man tittar på den här sedeln här så ser ni bandet här. Mm. När man viker på sedeln så rör den sig. På ett sätt när man rör den så ser man att det är symbolen kronor och sen rör man den lite till och då blir det bokstäverna kronor, KR. Och sen när man tittar på den här filmklappan här så skiftar den färg när man rör på den. I det här fallet så är det då mellan guld och en grön färg. Mm. Och då vet man att det är en äkta sedel. Sen när man känner på den så känner man det. Den här boken, är det för att Astrid Lindgren är på en av sidorna? Ja, Astrid Lindgren är på en av sidorna och det är väldigt roligt. Men det är ju också så att när man är morfar som jag är, då känns det bra att köpa en bok om Pippi Långstrump för barnbarnen. Varför blev det inte en Bergman-film istället? Varför det inte blev en Bergman-film istället? På den här bokhandeln. Jag var mera inriktad på detta. För att det är klart att det går att köpa alla möjliga olika saker. Men det här kändes väldigt, väldigt lagom. Så. Där. 199 kronor. Bra då. Nej, det blir inte. Det blir jättebra så här. Bara jag får en påse så blir det bra. Är det en bok som du ska ge bort? Ja. Tack så mycket. Det är ju en illa dold hemlighet nu i så fall. Ja, det kan man säga. Tack så mycket.